Hei, kjære ny, og velkommen til Lindy of Dutu self-inspirasjon og et nytt eksperiment med vattenperler, eller obisperler. Det jeg vil teste i dag er om man kan tørke ut perlene helt og holdet, altså fra denne storleken til sin granulatstorlek, om man vil kalle dem for det. Eller vattenperler har jo suget opp vatten. Og man kan jo även köpa dem när de är så små, när de är torra som granulat. Och så kan man blödlägga dem och så blir de så här stora helt enkelt. Ja, och jag vill helt enkelt testa när jag ställer dem i solen. Och det ska jag göra nu. Och så visar jag resultatet. Så här ser ni vattenpärlorna efter en eftermiddag och en natt. Som jag har låtit dem stå nu. Jag skulle väl säga att de har väl krympt runt hälften ungefär. Det som jag inte såg tidigare är att det fanns ljusa även, alltså transparenta. Det såg jag inte bland alla blåa pärlorna faktiskt. Alltså ni ser att de verkligen krumpar redan. Jag ska låta dem stå ett tag till. Och sen blir det såklart en del två av det här experimentet. Det ska låta dem stå i 2-3 ytterligare dagar tror jag. Här ser man en väldigt liten redan. Jag är nyfiken om de blir ännu mindre. Och om de sen suger upp vattnet igen. Ja, jag hoppas att ni gillade min video. Ge mig en tumme upp, prenumerera på vår kanal. Och titta in i våra andra videos. Och så ses vi nästa gång igen, hoppas jag. Hej då!